Det har blivit dags. Så börjar jag alltid med att säga. Men nu har det faktiskt blivit dags att måla det sista av det sista. Jag har bara satt på mig tröjan för jag ska bara måla i den här höjden. Så tänk att jag lever lite på gränsen. Ni vet. Nej, men det har blivit dags att måla den här. För ni ser ju hur gula de här är gentemot den vita väggen. Yep. Så att jag ska maskera upp bara lite runt. Tim ska få hjälpa mig med det. Och sen så håller Tim just nu på att ta bort... handtagen. Ja, men exakt. De här ska bytas ut. Ja. Vad ska det bli för något? Det ska bli läder... läderhandtag. Vi får se lite. Vi ska åka och kolla på det. Till Fredens. Exakt. Och så ska vi kolla på listor till golven också samtidigt. Mm. Vi hittar en nice på byggjorda. Ja, men det var samma som fanns på Fredens. Okej. Okay. Det var det. Det ser jag synd att väggen är 3,71. Ja. 3 meter 71 centimeter, men listorna är 3,60. Mm. Finns det så på den här listan? Ja, det fanns ju några som var typ 4 meter, men problemet där är ju att vi får inte in det i en bil. Vi får inte ens in 3,60 listor i en bil. Så jag tänkte att vi skulle knäppa av dem här och liksom måla för båda lutarna lite nu. Nej. Nu är du trött på det här. Fakt. Det var kul om man sätter dekorplast på insidan, men någon sån här weird grej. Så blir det såhär, surprise! Ja, det har man faktiskt kunnat göra. Ja. För det är någonting jag inte behöver titta på. Kolla, den blev vit. Den blev vit. Titta. Jag har två lager här också. Oh, ja. Varför tejpar jag en slurvit färg? Nej, men det är ju en annan sorts färg. Detta kommer att bli skitbra. Ja. Vad fräscht det ser ut. Det är så? Ja. Det är bara bra. Det är lite skillnad på luckorna. Ja, det kan man verkligen se skillnad. Och du hoppas att handtagen ska passa i de här hålen, de nya vi köper? Ja, det är ju universalhål, va? Är det så? Ja. Det Ella precis gjorde var alltså killgissa. Mm. Glöm inte att gilla videon också. Jag tycker ni gillar för lite när Ella släpper en video. Och lämna en snäll kommentar. Ja. Gör det också. Inte bara en dryg kommentar. Vi lever verkligen på gränsen i och med att vi inte har plockat ur hålet. Ja. Asch. Ja, då var de målade. Nu ska vi bara vänta på att de ska torka, sen ska de målas en gång till. Börjar bli lite trött på renovering. Eftersom att vi har kommit fram till att åka till Rusta inte är äventyr, så ska vi bara på tyr nu. Vadå tyr? Men som en tur, fast det är lite roligare. Du tycker väl att det är men jag tycker att de små sakerna i livet är äventyr. Det är fredag nu. Det har gått någon liten dag sedan vi såg senast. Ja. Egentligen var det igår. Men vi ska börja med att åka tillbaka till Rusta och lämna tillbaka en färgbok som vi faktiskt inte använde. Ja. Och sen så ska vi till Ica och till Jysk. Och sen ska vi till Fridells. Så det är shoppingrunda nu först och sen... Ska vi ställa i ordning i rummet? Ja, men det blir nästa video. Men i den här videon så ska vi faktiskt sätta fast alla listor. Jaha, ja. Mm. Nu vet ni det. Ja. Det verkar som att det är någonting som har hänt där på vägen mellan Ciklarsöppkvarter och Nacka Forum. För det stod helt stopp. Om ni ser på andra sidan vägen här så verkar det stå helt stopp hela vägen. Så att jag bestämde att vår sista chans vi hade att svänga av så bara, vi svänger av. Och så att, gud vad konstigt ljus det är. Vi gör så här så kanske vi ser lite bättre. Så. Hej! Nej, så jag bestämde att vi skiter i Rusta. Och sen så, nej jag bestämde. Och sen så åker vi direkt till Ciklarsöppkvarter istället. Så, för i och med att vi inte ska köpa någonting på Rusta utan vi bara skulle lämna tillbaks färgburk som vi inte använder. Nej, det verkar som helt stopp. Bra! Bra beslut, Tim. Vi hade
Var du så irriterade? Varsågod. Den där är fin tycker jag. Faktiskt. Men den kostar ju typ lika mycket som en soffa jag på Mio. Så att... Ja, och vad fan skulle vi ha den jävla soffan? Nej, nej, vi har inte plats för någon soffa. I sovrummet kanske? Den blicken. Vi ska ha en bäddmadrass och de ligger där uppe. Ah. Här är 625. 140. 160 har vi ju. Här, 160. Men vi har en bäddmadrass va? Men ja. Vi ska ha en till. Ja, så du liksom en... I liksom såna här nya fräscha kontinentalsängar eller vad man kallar dem. Som ni ser här. Då är det liksom en tjock madrass, en madrass och en till madrass. Och det gör att det blir extra skönt. Så därför ska Ella, vi ha... Jag gillar att ha mjuk säng. Så då har vi dubbla bäddmadrasser. Det är ett jättebra tips. Och så har ju vi en tempurmadrass högst upp. Då kan man ha en vanlig bäddmadrass under. Så blir det liksom som en lyxigare säng utan att behöva köpa en säng för 15 000. Det börjar verkligen bli kallt ute nu. Men jag tycker det är mysigt, jag gillar vinter. Men det är lite kallt. Ja. Nu ska vi handla. Har vi handlat klart nu, Tim? Yep. Mat. Nu är det bara Fridhems kvar då. Nu jävla. Det är där borta. Det är där borta. Det roliga är att de här beslagen som vi ska kolla på nu, om man nu kallar det beslag, de har vi stått och skrattat åt tidigare för att säga, hur kan man betala 150 spänn för sån här liten skitgrej? Men nu när vi står här så bara... Jag har inte skrattat åt handtaget. Jo, vi har gjort det. Nej. Jo. Tim skrattar aldrig om någonting, han är alltid stenseriös. Kolla här, till och med möbelbeslag, du har så rätt. Du har så rätt. Det hette beslag. Titta! Vilka var det? De var det jag skickade till dig tror jag. Eller det var nog de rundade, de är så här, som är här nere. Men jag tycker att de fyrkantiga, kan se, det där är de svarta. Jag tycker de är guld, det är fina. Det finns de med guld, så finns de med svarta. Och så finns det de här, som är rundade. Jaha. Ja. Va? Det är de som är rundade och de som är kantiga i hörnen. Vad tycker du då, rundade eller kantiga? Jag tycker kantiga kan vara ganska snyggt. Ja. Vad tycker du? Spelar ingen roll. Nej. Blir det bra tror du? Ja. Jättebra. Vita lister i rätt. Okej. Till vänster sa han. Här är vänster. Ja. Här är de. Eller? Här är de. Allmogevit. 1569. 3600. Bra. Nu ska vi alltså få in de här listerna i den lilla minin som står där framme. Vi får se hur det går. Ska vi testa bara så ha listerna bredvid bilen och se hur mycket längre listerna är än bilen? Okej. Okay. Här är bilen. Ja, men det är inte så. Jag trodde fan det skulle vara värre. Okej. Okay. Nu testar vi. Nu testar vi. Det är bättre att be om ursäkt än be om det. Ja. Jag chillar lite. Okej, okay, jag chillar lite. Vad tror du på? Alltså man skulle ju vilja försöka få ner den här lite. Och bryt inte av dem nu. Så. Så, tror du att det där går? Så får du köra så himla försiktigt. Ja. Du får köra mer försiktigt än vad du har gjort i hela ditt liv. Ja. Okej. Okay. Jag håller i listorna på insidan. Jag håller i listorna på insidan. Och så får du köra jätteförsiktigt så att inte luckan flyger upp. Lätt att köra försiktigt på den här vägen. Jag tror att vi har så nära hem. Ja. Så man slipper köra i 20 minuter. Ja, eller att man typ skulle behöva köra ut på någon stor väg eller någonting. Exakt. Nu har ju vi liksom den snabbaste vägen vi behöver åka på, det är en 50-väg. Precis. Ja. Det gick bra! Vi kom hem! Och de är hela också. Det är den här biten som kommer vara i väggen. Ja. Och därför vill vi ju ha den sådär. Mm. Eller hur? Ja, då kan man titta här på min skiss här. Jag ska visa upp den. Kan visa upp min skiss här. Ska bara... Ser man? Ja, här ser man. Här är min skiss. Det här är den nu. Den ska då vara sned där.
Mm. Och så kommer den behöva skarvas här. Och det är så. 45 grader så möts den liksom. Mm. Och blir 90. Vad gult det är här nere. Mm. Vänta, kolla min. Oj. Det är jättestora. Shit. Oj. Mm. Gud. Nej, men ett knä här och ett knä där. Så du sitter mitt över den. Men då kommer jag ju täcka kameran. Det är det här problemet vi har. Det är att liksom vi ska göra någonting. Men eftersom ni ska få se detta så kan vi liksom inte vänta till färgen torkar och sånt här. Utan, ni vet hur riktiga ni är föräldrar. Ni går för att rummet ska bli jättebra. Och så ni vet sen om vårt rum blir fult. Då är det ert fel. Tror du listorna kommer att bli fina? Jag tror att det kommer bli jättefint. Och det är ju verkligen rätt design på dem, om man ska säga. Mm. Det lyfter verkligen rummet. Vad vill du sätta de här spikarna mitt på? Mitt på in här. Vart är snyggast? Det är nog mitt på. Åh, vi missade när Tim sa vad den här videon ska heta. Vad sa jag? 29 centimeter. Det är kort för att vara en list, men det är långt för att vara en snopp. Ser ni en 29 centimeter lång snopp, tänk två gånger innan ni handlar. Eller agerar alltså. Handlar? Ja, innan ni köper den. Innan ni agerar. Ja. Det kan bli a mouthful, så att säga. Ja. Vad är det här för lista? Det är en väldigt liten list. Little bit more. Där. Okej. Okay. Ja! Den behöver nog bli lite kortare. Men... Jag hämtar sandpapper. Ja. Möjligt att det är sandpapper mycket. På den platta sidan tror jag blir lättast. Okej. Den här biten som sitter i det här hörnet har tagit oss. Jag skojar inte med sig en timme. Jo, gör det. Kanske en halv timme. Det känns som en halvtimme. Timme. Nej. Vad är det som var problemet då, Ella? Det visade sig att det sitter någon liten skruvspik bakom som tar upp som gjorde att vi inte fick fast den. Men nu sitter den där. Det är alltså den där biten. Mm. Det kommer bli snyggare sen. Jag ska spackla. Listerna var tråkiga om vi trodde. Det var det verkligen. Det här är det som har... Alltså, måste du vara så himla nära? Upprepa. Nej, men listerna, det är vi inte klara. Det är två kvar. Det är definitivt det som har tagit mest ork och hårdragande. Tim håller med. Sista list. Den är för kort! Va? Den är typ en centimeter för kort. Okej. Okay. Bra med.
blir ju helt åt helvete. Sista biten. Den är typ perfekt. Den går bara inte in i hörnet. Det är ju fyra ställen på varje bit som man ska passa in. Och som att det är snett så finns det så himla många ställen man kan göra fel på. Och så är den våra... vågig så här. Ja, och så är våra väggar heller inte raka. Det är ju också en ganska stor detalj. Så det är så svårt. Ja, nu ska vi lösa det här lite mer. Vi gör upp. Det är också så att ingen kommer att titta jättenära på listorna sen. Det är bra. Är det ibland här? Vet du vad? Nej. Vi går aldrig upp. Nej. Och det gör att vi faktiskt är klara här inne nu. Hur sjukt är det? Det är sjukt. Fy fan. Men jag tror inte riktigt på det. Vad ska du göra för tia? Sitta i soffan och dricka till jag somnar. Nej. Jag ska dricka hallonsoda. Tills du somnar. Tills jag somnar. Ja, det var allt för den här videon. Jag ber om ursäkt för att det ekar här inne. Det kommer det inte göra i nästa video. För det är nämligen när vi inreder. Tack för att du kollade. Glöm inte att gilla videon. Glöm inte att kolla på de andra renoveringsbloggarna om du inte redan har sett dem. Så ses vi snart igen.